Den här kavalkaden av uppmärksammade inslag ur Trafikmagasinet handlar förstås om bilar, men också mycket annat som vi tog upp i Trafikmagasinet. Nu kör vi! God kväll och välkomna till säsongens första Trafikmagasin. Och med det är det här Trafikmagasinet slut. Nu tänker jag och säkert många andra också att ge sig ut i motionsspåret och röra på sig lite grann. Det är inte alls dumt. Pröva på det någon gång. Vill ni så ses vi i nästa Trafikmagasin om 14 dagar. Ha det så bra. Det här är Sveriges vanligaste bil, Volvo 240. Det är idag en ganska gammal bil, för modellen kom redan 1975. Men lagom till 10-årsjubileet så har modellen fått en ny motor, en så kallad lågfriktionsmotor, som framförallt ska dra mindre bensin. Att Volvo 240 är en av marknadens bästa köp när det gäller begagnade bilar, ja, det är väl allom bekant idag. Det är ju en bil som är både billig att äga och köra. Men hur är den egentligen som ny? Speciellt nu när den har fått den här nya friktionsmotorn. Ja, säkert är det många som undrar. Men faktum är att det är fortfarande även som ny bil ett mycket, mycket vettigt köp. Däremot så kan man väl när det gäller 240-serien kanske undra lite över de dyrare modellerna. Ta den här som exempel, en 245 som Turbo. Det är en bil som kostar runt 100 000 kronor och är så att säga en lyxutrustad 240. Den är ett dåligt köp om man ska se den som ny, för den sjunker väldigt mycket i pris. Och ska man ändå köpa en sån bil som ny, ja då kan man lika gärna välja den här, det vill säga den billigare varianten av 740. För det är ett bättre köp. Det är fortfarande intresse för den som begagnad och det gör att nybilsköparen har ett bra pris och den blir billig att äga. God kväll och välkomna till säsongens allra sista konsumentprogram härifrån Trafikredaktionen i Falun. Det var Volkswagen som började med att sätta en stor snabb motor i en liten vanlig standardbil. Det gjorde man med Golfen och den modellen kallar man fortfarande idag för Volkswagen GTI. Så har också många andra bilfabrikanter gjort. Man har tagit samma recept, en liten standardbil och försett den med en snabb motor. Det här är Hondas exempel på det temat, lilla Civic i GT-utförande. Under huven på den, ja, där hittar vi en sportmotor ifrån Hondas CRX-modell. Och den motorn, den är på 100 hästkrafter, den har 3 ventiler per cylinder och den har bränsleinsprutning. Det gör Civic GT till en verklig liten kvickis. Inredningen har blivit lite mer lyxig och lite mer välutrustad. Ställbar ratt är exempelvis standard och givetvis också varvräknare i instrumenteringen. Priset för den här är knappa 70 000, det vill säga något lägre än Golf GTI. Karossen, ja det är den vanliga halvkombimodellen av Civic och det betyder stor öppningsbar lastlucka bak till. Men innanför den luckan så är det inte mycket till utrymme för last. Några resväskor, ja de går absolut inte in. Möjligen ett par presentpaket, sen är det fullt. När det är trångt och bökigt i trafiken och nästan omöjligt att hitta en enda liten parkeringslucka, ja då kommer den här till sin rätt. Med ett par enkla handgrepp kopplar vi om till jetdrift via 2 luftmunstycken.
Den fyrhjulsdrivna jeepen kan alltså också förvandlas till amfibiefarkost. Kraften kommer från en dieselturbo och styrningen den sker med framhjulen. Den här prototypen från Mitsubishi testas nu i bland annat Sverige. Om den överhuvudtaget kommer i produktion, det är väl tveksamt. Farkosten har i varje fall grunden i en Mitsubishi Pajero. En fördel är att det är klart enkelt att hitta en alldeles egen parkeringsplats som antar vi också får vara i fred för parkeringsvakten. Mitsubishi Galant är en nyhet i mellanklassen, det vill säga bland bilar som Ford Sierra, Volkswagen Passat eller Toyota Camry. Galanten är framförallt behaglig, lättkörd och smidig, även om det som här går en bit utanför den vanliga vägen. Priset för den här nya mellanklassvagnen, ja, det börjar vid strax under 100 000 och går uppåt beroende på utrustning. Och det finns ganska gott om olika utrustningspaket för Galanten. Mitsubishi gillade det med mycket bokstäver för sina modeller. Den här heter GLSI och det är en bil som man ska känna sig lite lyxig i. Eller vad tycker ni själva om den här inredningen? Ganska mysigt, eller hur? Baksätet får godkänt även om de inbyggda nackskydden inte är särskilt bra ur säkerhetssynpunkt. Men det här är en bra detalj. Bälteslåsen hålls på plats i ett särskilt fack. Tvärställd fyrcylindrig motor med bränsleinsprutning, så lyder receptet under huven. Effekten är på 2-litersmotorn 109 hästar. Och räcker inte det, ja då finns Galanten med fyrventilsmotor och turbo. Bagageutrymmet är riktigt skapligt, det är låg lasttröskel och en stor lucka. Lägg förresten märke till att det också finns en liten lastlucka. Det är bra när man ska lasta långa prylar in i kupén. Så här ser den ut, Saaben för de feta amerikanska plånböckerna. Saaben som i USA ska konkurrera med BMW, Mercedes och inte minst de japanska nya lyxbilarna. Det här är en Saab 9000 CDE och det är en stor nyhet med den här bilen. Kanske inte på utsidan men väl under huven hittar vi den stora nyheten, Saabs nya motor. Det är en fyrcylindrig maskin på 2,3 liter cylindervolym med 4 ventiler per cylinder. Motorn ger i det här utförandet 150 hästar. En nyhet är också att den har dubbla balansaxlar för en tyst lång gång. CDE:n, ja det är en lyxig bil som har det mesta och det går inte att komma med något annat i USA. Faktum är att man bara kan välja färg, automat eller manuell växellåda, plåt eller glassoltak. Resten är faktiskt standard på den här Saaben. Och det betyder bland annat elinställda stolar. För sånt, det måste det vara i USA. Elinställt både när det gäller höjd, längdinställning. Och det här är en liten Japan-finess på Saaben. Bakluckan öppnas med en knapp inifrån. Precis som på många japanska bilar. Bagageutrymmet, ja det är inte mycket att anmärka på det. Det ger gott om plats. Men man måste vara kritisk till att man bara har en sån här fuskreserv på en så pass dyr bil som för 265 000. Den här flygande holländaren känner vi väl ganska väl igen vid det här laget. Det är Volvo Sportvagn 480 som nu fått lite mer knuff under huven och kommit i en turboversion. Effekten har tack vare avgasturbon ökat från 95 hästar till 120 och det har gjort att toppfarten pressats precis över det där magiska 200-strecket. Men också priset har ökat. Volvo 480 Turbo har precis passerat 150 000 kronor och det är onekligen ganska bra betalt för en sån här pass liten bil. Vad får man då för de drygt 150 000 kronorna? Ja, man får en halvkombikaross med en stor lastlucka bak till. Och man får en ganska skön inredning med fint skålade framstolar och påkostad instrumentering. Och givetvis ingår elektriska fönsterhissar i standardutrustningen. Man får också separata stolar i baksätet och det är ju inte så tokigt.
Men man får också en knappt 1800 kubik stor motor med 4 cylindrar. Den är förresten tillverkad av franska Renault och den har som sagt turbo med intercooler, det vill säga kylning av insugningsluften. Men turbon till trots, någon sån där riktig turboknuff är det faktiskt inte i 480. Skratta bäst som skrattar sist. Hej och välkomna till Trafikmagasinet. Ja, med en sån här exklusiv bil så gäller ju förstås att ha ett bra stöldskydd. Och varför inte ta med ratten när vi går? Ja, det låter som ett skämt, men i tygkassen så finns ett vettigt alternativ till stöldskydd. Och enklare och smidigare än vad man tror. Ratten, som heter Snap-off, går att få till alla biltyper och är godkänd hos bilprovningen. Med hjälp av 3 små stift så kodas ratten för att passa till bara en bil. Vill man montera det här själv så får man ge cirka 1600 kronor för delarna som behövs. Därtill kommer ratten som finns från 400 kronor och uppåt. Men ratten måste vara godkänd för just det här. En annan typ av stöldskydd är den här rattkryckan. Låset syns väl och förhoppningsvis avskräcker man biltjuven på ett tidigt stadium. Låsen är förhållandevis billiga och går att köpa hos biltillbehörsfirmor och vid mackar. Runt 400 kronor får man ge för rattkryckan som också kan användas så här. Säg laser och alla har en åsikt. En del tycker att det är bra att vi har en snabb och effektiv hastighetsövervakning. Andra, och kanske ska vi säga de flesta, tycker att lasern inte är något vidare bra vapen i kampen mot fortkörarna. Ni minns säkert Ralf Sturk från Karlskoga. Han opponerade sig mot sin fortkörning och hävdade att polisen som mätte faktiskt stoppade fel bil. Nu fick han inget gehör för sina åsikter i tingsrätten. De fällde honom för hastighetsöverträdelsen som var på 10 kilometer. Men Ralf är rätt säker på sin sak så han överklagar fallet vidare till Göta hovrätt och hoppas att de tar upp fallet. I Tyskland så arbetar man för fullt med att få fram en kamera som också ska fungera som bildbevis då tillsammans med lasern. Vi kan väl hoppas att lasern får bättre rykte av det. För polisen har knappt gjort sig populär på de svenska vägarna. Första halvåret i år lyckades man stoppa inte mindre än 48 000 bilister med hjälp av lasern. Själv satt jag i baksätet på en bil som också blev föremål för lasern häromveckan. Och när chauffören bad att få se displayen så svarade polisen helt enkelt att ledsen, vi har hunnit trycka bort ditt resultat. Säg vad man vill den svenska polisen, ibland är de snabb. Hej och välkomna ska ni vara till Älvsjömässan och Stockholms bilsalong. För det här handlar om högteknologi. Men det finns också högteknologi som man kan använda på ett annat sätt om man som privatperson vill få lite extra sprutt i sin bil. Då använder man en sån här.
Ja, det här är ett chip till en modern bildator. Och det här handlar sannolikt inte om några miljonbelopp. Det här chipset kostar från 9000 kronor uppåt beroende på hur mycket effekt man vill ha. För det här är nämligen hela hemligheten. Det här chipset stoppar man i bilens dator och kan därmed öka bilens effekt. I det här fallet ända upp till 50 hästkrafter. Det är ett svenskt företag som har utvecklat de här. Stefanssons Automotive i Kungälv. Och man stoppar alltså in chipset på det här viset och sen stoppar man in i bilen. Nu är det ett skyddshölje här så vi ska se hur det går till att trimma bilen 50 hästkrafter genom att stoppa i en ny dator som har fått ett nytt chips med 50 hästar extra. Och här står du i kostym och jobbar på det här viset. För när man fick trimma motorer så rev man ut motorn och allting och det var ordentligt skitigt om fingrar och armar och ben också nästan. Ja. Tänk, jag undrar om det inte var lite roligare i alla fall att skruva för då lärde man så mycket om motorer. Men tekniken har ju gått framåt. Om inget oförutsett inträffar så gäller ju våra körkort i 10 år. Sen ska de bytas ut. Och numera så ska de bytas mot EU-körkort. Och på dem finns det en nyhet. Det står nämligen varifrån vi kommer. Ja, inte så detaljerat så att det står om vi är födda i Eslöv, i Flen eller i Haparanda, men väl ursprungsland. För oss som är födda i Sverige är det väl inget problem, för då står det inget alls. Men är man exempelvis född i Jugoslavien, som inte längre finns, så står det i alla fall Jugoslavien. Och det spelar ingen roll om man i många år har varit svensk medborgare och lärt sig språket perfekt. Det här är naturligtvis ett dråpslag emot de svenska invandrarna. Nu märks de ut på körkorten. Det är EU som vill ha det så, säger byråkraterna. Men då är det väl underligt att så fort det passar, ja då skyller man på EU. Men när det inte passar, då får man särbestämmelse. Ta bara det där med att köpa vin i snabbköpet, det går inte alls i Sverige. Men att märka ut utlänningar på körkortet, det går alldeles utmärkt. Sluta med de där dumheterna, på körkortet är vi alla svenskar. Men det är förstås min alldeles högst privata uppfattning. Precis som alla andra japanska biltillverkare så spottar Mazda ur sig nya modeller på löpande band. Den här heter Demio och beskrivs snarast som en krympt minibuss, eller cityvan som Mazda kallar den. Det är en lättkörd men högljudd liten bil som trivs bäst i stan och har en överkomlig prislapp. Just under 100 000 för billigaste versionen. Men vill man ha låsningsfria bromsar, och det vill man ju, ja då stiger priset till 104,5. Demio är kort och hög och har ett relativt rymligt bagagerum som är lättåtkomligt tack vare en stor bakdörr. Med sina rektangulära strålkastare och trubbiga profil har Demio ett eget utseende. Men stolarna är alldeles för små och skumgummiartade och hela förarmiljön präglas av enkelhet. Spartanskt eller funkismässigt, välj själv. Baksätet är desto bättre. Ja, hela poängen med den här bilen är den flexibla inredningen. Det går att möblera lite hur som helst. Demio är till och med bäddbar. Fast då snackar vi verkligen compact living. Motorn är tvärställd och fyrcylindrig. Har 72 hästar och den drar enligt tillverkaren 0,7 vid blandad körning. Så ska vi svara på några tittarfrågor. Och den här bunten börjar vi med. Den kommer från ilskna Alfa Romeo-ägare. Och anledningen till det är vad jag sa i förra programmet när jag gratulerade Alfa 156 till att ha blivit årets bil, men också uttryckte lite förvåning eftersom Alfa gjort sig känd som en problembil. Med problem menar jag det bilprovning visar i sin bok Svaga punkter. Och tar vi en bil ur högen, till exempel Opel Astra, så ser vi att den får rött på 3 punkter, alltså sämre än medelbilen. Går vi sen till Alfa 164 i det här fallet så är det betydligt mera rött. Mycket sämre alltså. Varför det? Ja, traditionellt sett så kan man väl säga att det är rost och mycket dålig detaljkvalitet som har varit Alfas allvarligaste brister. Sen säljs den inte på så många ställen i Sverige. Det finns heller inte så många verkstäder. Hur påverkar det? Ja, det påverkar naturligtvis andrahandsvärdet negativt. Det blir svårare att köpa och äga en Alfa. Men låt oss hoppas att Alfa 156 blir en fullträff. För håller kvaliteten samma snitt som designen, då tror vi på den bilen. Vi ska förresten testa den ganska snart. Så snart som möjligt, så fort vi får ut en bil. Och så har du en fråga. Ja, det är många som har undrat varför vi anger en lägre effektsiffra än vad tillverkaren anger. Och det beror helt enkelt på att tillverkaren de mäter effekten på vevaxeln och vi mäter på drivhjulet. Det är där vi tycker kraften finns. Och en förlust på ungefär 10% mellan motor och drivhjul är normalt.
därav den lägre siffran. Våra siffror är alltså de verkliga siffrorna. Ja, det är det. Det är motorns dag i Målilla. Och den svenska indianstammen har slagit läger i hembygdsparken för att visa upp sina stoltheter. Det var ju kvalitetsbygge rakt igenom och det var ju vad folk ville ha. Och det, efterfrågan täcktes ju knappt. Det var ju så välbyggt och så noga gjort att det fanns ju inte så att alla vi kunde få ut av dem som ville ha. Indien motorcykeln fyller 100 år i år. En cykel med rötterna i småländska Lönneberga. För det var där Oskar Hedström föddes, mannen som konstruerade det första exemplaret år 1901. Familjen hade emigrerat till USA 1880. Och strax före första världskriget var Indien världens största motorcykeltillverkare, med de tekniska lösningarna och designen som signum. En egenhet som Indien motorcyklarna har är ju att gasen sitter på vänster sida istället för höger. Varför är det så? Det är ett önskemål från den amerikanska polisen i början på seklet att de skulle ha höger hand fria för att kunna skjuta med samtidigt som jaga banditerna. Om du fick en Harley Davidson gratis, skulle du ta emot den då? Ja, det var ju en fråga, men ja, jag skulle ju kunna ha en hem och stapla vid emot den, det skulle jag kunna ha. Efter år av försening är det äntligen säljstart för Toyotas miljöbil Prius som drivs både av en bensinmotor och en elmotor som också laddar batterierna. Med bensinmotorn igång blir förbrukningen en halv liter per mil. Priset väntas ligga runt 220 000. På bilmässan i Paris inom kort visas BMWs 5-serie som fått ett lättare ansiktslyft med delvis ny front. Samtidigt så ökas effekten i de sexcylindriga motorerna. Hyundai visar upp en helt ny Elantra med ett konkurrenskraftigt pris på under 130 000 och den ska konkurrera med Golf, Astra och Ford Focus. Trendjeepen Toyota RAV4 får ett tuffare stuk, rymligare interiör och en nyutvecklad 2-litersmaskin på 150 hästar. Pris 188 000 till 225 000 beroende på utrustningsnivå. Världspremiär i Paris blir det också för Mini Cooper, mer känd som hundkojan. En klassiker som återuppstår. Vi återkommer förstås med en provkörning. Den här veckan inleds också motorcykelmässan i München. Bland alla nyheter finns svenska Husaberg med terräng- och motardhojar. Den här gången med en motor som påstås revolutionera köregenskaperna och med en ultralätt elstart också på terrängmaskinerna. Japanska storbilar har haft lite svårt för sig åtminstone i Sverige. Men kanske kan nya Maxima ifrån Nissan ändra på det förhållandet. Den här nya Maxima är nämligen en Europabil, väl i klass med konkurrenter som Volvo 850 och rent av Mercedes. Men interiören tycker vi nog ser lite väl intetsägande ut. Det finns visserligen det där man vill ha, utav lullull, utav lite elektriska fönsterhissar och allt sånt där. Men nog hade man väl kunnat vänta så minst är det någon liten träbit utav plast. Här är i alla fall en finess. Det är nämligen inställning utav strålkastarna som kan göras i flera olika nivåer. Bra om man har tung last eller husvagn. Baksätet är ovanligt rymligt för en så pass kompakt bil som den här. Men sen tittar vi i bagagerummet och där har vi en blandning utav bra och dåligt. Utrymmet är bra. Men titta sån idiotisk konstruktion man har gjort med gångjärnen. Det slår i bagaget. Det här är rena stenålderskonstruktionen. Så ska det inte vara på en modern bil. 208,9 kostar den. Då får man en 2 liters V6 i aluminium på 140 hästar. Plus, ja, det ger vi för att den är prisvärd, den är säker och den är rymlig. Minus, det blir det för att den är väldigt anonym och att andansvärdet är ett frågetecken. Plus att den saknar nackskydd på mittplatsen bak. Toyota Prius, det är ju hybridbilen som körs på en kombination av elektricitet och bensin eller var för sig. Hur fungerar då den här komplicerade tekniken till vardags? Behöver man rent av journumret till stans bärgningsfirma i handskfacket? Ja, efter 6 månader så kan vi konstatera att farhågorna kommit på skam. Ja, nu har vi kört 2000 mil med vår långtestbil Toyota Prius.
Det här är ju världens första serietillverkade hybridbil och den är fullständigt fullsmockad utav avancerad teknik. Så vi var ju nyfikna och kanske lite skeptiska till hur det här skulle fungera i det långa loppet. Men de här 2000 milen vi har kört, de har avlöpt totalt problemfritt. Vi har inte bytt så mycket som en glödlampa eller en säkring ens en gång. Det vi däremot har varit negativa till, det är det klena ljuset och framförallt att det inte finns någon strålkastartvätt. Men efter Trafikmagasinets kritik så har Toyota eftermonterat den här säkerhetshöjande detaljen. Det är snyggt jobbat. Nu väntar vi bara på att resten av Toyota-modellerna också får det här som standard. Och att även andra biltillverkare hakar på den här mycket ljusa idén. Den här metoden använder polisen i många länder för att stoppa en misstänkt. Polisbilen måste köra i fatt och under omkörningen ska stoppspaden visas upp genom fönstret. Det här leder ibland till farliga omkörningar. Och just för att öka säkerheten i trafiken så provar polisen en nyhet i höst. Det är blårött ljus i fronten på polisbilarna. Det betyder att jag ska svänga in till vägkanten och stanna. Den farliga omkörningen behövs inte längre. Blårött blinkande ljus betyder alltså sväng in till kanten och stanna. I civila polisbilar för bland annat fartövervakning är lamporna kamouflerade. De sitter dolda innanför grillen och det gör att de syns sämre också när de är tända. Ja, om de nya ljusen kommer på alla polisbilar redan nästa år, det beror förstås på hur bra de syns. Och det borde väl vi trafikanter egentligen få vara med att avgöra. Fiat, finns de i Sverige? Ja, ibland kan man undra eftersom de för en sån anonym och omärklig tillvaro. Den italienska stoltheten har blivit ett uddamärke i Sverige. Och man kan fråga sig varför. För bilarna är det inget större fel på, i alla fall inte de små. Fiat har alltid varit duktiga på det här med småbilar och Punto är faktiskt en rätt okej kärra som säljer något enormt i Europa. Förra året köpte mer än en halv miljon människor en ny Punto, varav futtiga 1200 var svenskar. Punto är rymligast i sin klass och bjuder faktiskt på viss storbilskänsla, fast på typiskt Fiat-vis så är förarmiljön lite smårörig med viss spridning av knappar och reglage. Men man vänjer sig. Baksätet hör till de bättre bland småbilarna. Man sitter högt och någorlunda bekvämt. Bagagerummet rymmer 191 liter, vilket är medelbra. Men det blir ändå ett minus i kanten för en onödigt hög lasttröskel. Motorn är svagaste länken. Trots 80 hästar på pappret känns den förvånansvärt trött och jolmig. Inget eldigt italienskt temperament här inte. Nej, tippa i en bättre maskin och putsa till fjädringskomforten lite grann. Så kanske även vi svenskar får upp ögonen för Fiats lilla men ändå stora rymdbil. Den här metoden använder polisen i många länder för att stoppa en misstänkt. Polisbilen måste köra i fatt och under omkörningen ska stoppspaden visas upp genom fönstret. Det här leder ibland till farliga omkörningar. Och just för att öka säkerheten i trafiken så provar polisen en nyhet i höst. Det är blårött ljus i fronten på polisbilarna. Det betyder att jag ska svänga in till vägkanten och stanna. Den farliga omkörningen behövs inte längre. Blårött blinkande ljus betyder alltså sväng in till kanten och stanna. I civila polisbilar för bland annat fartövervakning är lamporna kamouflerade. De sitter dolda innanför grillen och det gör att de syns sämre också när de är tända. Ja, om de nya ljusen kommer på alla polisbilar redan nästa år, det beror förstås på hur bra de syns. Och det borde väl vi trafikanter egentligen få vara med att avgöra.
Ni som följer Trafikmagasinet vet att vi redan för 2 veckor sedan provkörde den senaste BMW:n, BMW Z3, som är bioaktuell just nu som James Bonds tjänstebil i filmen GoldenEye. Den tvåsitsiga Roadstern fick toppbetyg, men jag sa också att jag saknade en mullrande V6a eller V8. Det skulle höja statusvärdet ett par knäpp till. Men varför inte en rak sexa, undrar flera tittare. Jo, därför att en rak sexa mullrar inte. Dessutom skulle den förmodligen inte få plats under huven. Men vill BMW kunna konkurrera med Mustang och Corvette och de andra, ja då behövs en mullrande muskelmaskin. Vi ska ta och göra ett experiment. Vi byter motor i den egentligen och kollar hur det låter. Men vi börjar med originalet, den fyrcylindriga 115 hästar som sitter i. Då låter det så här. Inte direkt imponerande, precis lite tamt. Men vi byter, vi backar tillbaka och så sätter vi en V8 från Corvette. Lyssna. Så ska en sportbil låta, tycker jag. Men då blir den förstås också förmodligen rejält mycket dyrare än de 230 000 kronor som Z3 kommer att kosta när den får Sverigepremiär i vår.